Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Vi lyfter från parkeringsplatsen i Uttorps naturreservat och strax skådar vi ut över en av Blekinges finaste ljunghedsrester. Och nu i augusti så blommar ljungen så att vi har den här lila vackra färgen. Det här reservatet har en väldigt långsmal karaktär. Men utöver reservatet finns här ett större område som kallas Natura 2000-område och som har ett skydd i samband med svenska åtaganden mot EU. Och det sköts också av Länsstyrelsen. Så flyger vi över Ljungheden på Uttorp och här och var så är den sammanhängande, här och var är det enebuskar och de gråa ytorna det är alltså så kallt så inte ens ljungen kan växa där, det är ingen jord och då är det mest bara lavar som kan klara av att växa på sådana ställen. En väldigt varierad natur med många små biotoper nära varandra på en sån här mark. Ner mot havet blir det mera grönt och det beror på att havsvattnet stiger upp ibland här och gör att salttåliga växter kan växa här. Vi fortsätter mot sydost längs Uttorp och vi börjar nu se en hel del öar i den östligaste delen av Blekinges skärgårdslandskap. Och den största ö som kommer närmast efter Sturkö som vi flyger alltså över, den heter Malkvarn. Bortom Malkvarn kan man ana en ö som ser ut som en fiskekrok och det är Flackskär. Här finns något som kallas för tomtningar. Det är medeltida rester av små hyddor kan vi säga som har använts vid säsongsfiske. På Sturkö finns det också sådana tomtningar men de syns bäst på Flackskär. Nu flyger vi ut över en liten miniskärgård som ligger utanför Uttorp. Den är väldigt fågelrik. Här blir det liksom ett skydd från havets stora vågor. Och innanför det i små laguner är det mycket änder och på stränderna kan det vara en del vadare. Det är alltid värt ett besök här nästan året runt. Kommer isen här och det är en ganska ordentlig isvinter då ser man iskanten ofta här och då sitter det ungefär på jämna avstånd havsörnar som är beredda att fånga någon and som inte har klarat sig så jättebra under isvintern. Så det är ett bra ställe att se örn, inte minst om det är mycket is här. Så flyger vi mot nordväst och alltså börjar att se en stor del av Sturkö. Och då lägger man märke till att det här ser ut som en enda stor skog, hela Sturkö. Det är en väldigt ung skog för att här har varit ett kulturlandskap med små torp, betesmarker, mycket varierat. Men nästan alltihopa har vuxit igen de senaste årtiondena. Och går man här så stöter man alltid på stengärdsgårdar, rester av jordkällare, rester av torp. Och så stöter man också på en mängd små stenbrott. För här var många små stenbrott som togs upp på Sturkö. Och när vi nu vrider drönaren mot öster så dyker Sturkö kyrka upp. Borta på den östra stranden av ön. Och så ser vi återigen de här andra större öarna bortom Sturkö. Och längst ut långt bort anar man Utlängan. Nu ser vi återigen den här fina ljunghedsresten som är helt beroende av betesdjur och röjning också.